Filmar du? Ja. Vad gör han? Ni håller på att backa ner. Ja, håller på att backa ner. Där då? Ja, det är mjukt om du skulle landa. Nej, inte upp på taket, bara för fan det var. Ska komma upp på nästa steg då? Vad ska jag göra då? Det är mera ljudet av mopedbilen som... Eller mopeden som han är lite fundersam över. Hej, hej! Okej, du kan komma upp nästa topp också om du vill. Ja, fan, då får du komma ner själv också. Mhm. Nu sitter vi tydligen bara med vilken fart han fick upp till. Ja, där kommer en jycka. Ja, då, får vi, då är jag kvar och sönder till. Då avvaktar jag ett tag. Mm. Såg du som farten gick upp till toppen där uppe? Oh ja, det var bra. Och sen var det roligt att se honom klättra neråt. Ja, han backar ner. Mm. För han sitter och lurar han inte på att gå upp ett hack till. Jo, men det... Du vet inte hur han ska klara av, men någonting borde han kunna klara av på något sätt. Ja. Går filmen nu? Ja. Vilken film har du? Det vet jag inte. Nej. Leo, ska du komma ner? Så ja, lite mat på det hela.